Chegufam, ela era Orton, pelo menos. Scrivo Orton da. E frågan, hur stor del av figuren är färgad? Så kan ni väl titta på den, färgad. Jag skulle vilja titta först. Det är en nationellt prov, gammalt nationellt prov. Jag skulle vilja titta först hela. Hur många rutor ser jag? Så det är 1, 2, 3, 4 på basen. Och på bredden är 1, 2, 3, 4. Eller höjden är 4. Så har jag 16 rutor. Okej, nu är det dags för mig att räkna dem som är inte i rutor. Till exempel vita till exempel. Det är lättare att läsa. Varför tittar jag inte de som är orange då, eller färgade? Det är lite svårare att se som ni ser där. Därför jag har inte exakta. Det lättaste är att jag tittar på de vita först. Det är lättare. Okej, okay. Ska vi titta på de vita först. Så vita är den här. Och den där. Och den där. Och den där. Så om jag har hela den här, hela. Hoppas jag att ni ser den som jag ritar nu. Hela den här. Och den här. Det här är tre rutor. Men det är en triangel så det blir en hälften av den. Så det är 1,5. Så om jag kanske kan skriva 1,5 där. Multiplicerar med. Det finns 1 som ni ser här. Den som jag gör med grön nu. 2. 3. 4, det finns 4 stycken sådana. Så det blir 6 rutor. De som är vita. Så det betyder den som är färgad. Eller orange säger jag. Är 16. Så det är med 6. Alltså de vita. Så har vi 10 rutor. Nu kan vi skriva. Hur stor del är orangea. Hur stor del är orangea så har vi 10 rutor av 16 rutor. Sen om vi förkortar det med 2 så får vi 5 åttondelar. Så den som är färgad eller den som är orange är 5 åttondelar.